Hallå Ruggmen, kul här. Idag är jag här med min mamma som ser bil. Idag så ska vi åka till... Cypern. Yes. Vi ska åka till den grekiska delen och... Larnaca. Nej, vi ska flyga till Larnaca. Mm. Sen ska vi till Nisse Beach, tror jag det heter. Nisse Beach? Jag tror det heter det. Jag är lite osäker. Så, ja. Och då var det en polisbil. Var det? Ja, det är en polisbil. Såg du inte polisbilen som åkte? Där var vår supersemester över. Så tack för att ni har kollat. Gilla, kommentera på mig om ni är med. Så syns vi i nästa video. Hej då! Nej. Men vi får se vart någonstans. Vi syns när vi är på flygplatsen. Ja. Hej då! Okej, nu är vi vid flygplatsen. Och det är skitkallt. Min mamma har glömt sin jacka. Och nu måste jag knyta skon. Jag fryser så himla mycket. Vi syns när vi är inne. Nu är vi inne på flygplatsen. Och vi har gått igenom den här säkerhetskontrollen nu också. Nu är vi här och här är planet som vi ska åka. Och det här planet åkte vi med när vi åkte till Mexiko. Det är ganska stort. Så här kommer det. Det är planet vi ska åka med. Det är fritidsresor som ni ser där. Så. Men det är mycket större jämfört med det där lilla planet. Alltså det. Så ja. Nu går vi på planet. Så ser det ut. Vi... Planet. Nej. Gud vad tråkigt. Det är mitten. Men jag kan inte. Okej, klockan är 31:40 på kvällen nu. Vi kan kolla på massa av filmer och sen har vi hörlurar här självklart. Så att det är... Så att andra inte hör. Nu är vi framme i Cypern och det var inte den bästa landningen. För vi flög typ... Vi landade, sen flög vi lite och landade, flög lite och landade. Och sen bromsade vi och sen äntligen. Så det var... Och sen var jag inte ens beredd. Så... Alltså på landningen, så det bara dunkade till. Så det var skitläskigt, jag trodde att vi kraschade. Va? Vi syns när vi är vid hotellet, tror jag. Nej, jag sa till honom nu att han stannar på ett annat hotell. Okej, men han är överens med. Ja, okej. Men bra, bra. I övrigt så vill jag bara passa på att önska er en fin semester. Ni får gärna sätta på säkerhetsbältet också när ni är här på bussen så vi sitter tryggt och säkert. Min klocka den är 20 minuter i ett, så har ni inte sett om klockan, gör gärna det så att ni får rätt tid här på Cypern. Det börjar vintertiden här. Vad sa du? Det börjar vintertiden här. Det gör den. Jag känner mig på hotellet och det är så himla lyxigt. Kolla här. Jag ska gå ner till receptionen. Alltså ni ska bara se där ute, det är så lyxigt. Nu är vi inne på hotellrummet och det är helt klart här och min mamma. Aj! Och så här ser det ut, med solsyster. Och det här är utsikten. Ni ser inte bra, men imorgon på morgonen, då jävlar ska ni se. Det är en pool exakt här nedanför. Och det är jättevarmt. Imorgon ska det bli 28 grader här. Det är så lyxigt. Jag tycker det här är lyxigare än Mexiko. När jag var där. Det är bara så fint. Men nu ska jag sitta här. Allvarligt talat. Jag ska stå upp. Jag ska stå upp här. Och jag tappar mobilen nu. Då har jag ingen YouTube-kanal, eller jag har ingen mobil längre nu. Det är min nya mobil, för det här, det är en pool exakt nere för oss. Så jag håller så här istället, så det är mycket bättre, det är glas här. Men
Tack för att ni har kollat Lilla kommentarer på Norge och nöjs mer. Vi syns imorgon när jag ska bara ligga och steka. Och vad sa jag? Ska bara steka och så. Det är ju så lyxigt här. Jag kan inte sluta tänka på det. Alltså kolla bara, det är bara fint. Och klockan, du, det är, jag ska kolla hur mycket klockan är. 01 och 28. Det är alltså ett på natten, tror jag. Jag tror det är så, att klockan är ett på natten. Men alltså, det är så fint, alltså. Jag vaknar upp idag i min säng. Tänker jag, idag ska vi åka till Cypern. Gå i skolan och bara shit. Och nu, när man lägger sig, så kan man inte lägga sig. Nu är det nöden som kommer där. Men alltså, ja, det är bara skitfint. Kolla, nu kommer resten där. Det är mer som ska bo på hotellet. Oj. Vi ses imorgon. Hej då.